Ja, då är det dags igen och vi tänkte göra en tacka våra Patreons-video på nytt, för det är tack vare er som det här rör sig framåt nu i en rasande fart. Ni dömer mig, ja, de förvånade männen när jag sprang in och köpte över, eller jag köpte 100 stycken sådana här kuvert för att kunna skicka flyers runt om till hela Sverige för 6000 spänn. Det är ju ingen order som kommer in dagligen skulle man kunna säga, och vi har ju sprungit ganska mycket där genom åren, så att ja, man kan väl säga att de har successivt börjat heja på oss faktiskt, och de är glada att vi har börjat nå fram helt enkelt. Och ja, jag och Andreas, vi har kanske inte varit sådär jätteaktiva på nätet de senaste veckorna, och anledningen till varför vi inte varit så aktiva på nätet, det är för att vi sitter just nu och håller på och lanserar de fria på engelska. För nu är det dags för folket, även eller befolkningen och publiken på den, ja, internationella arenan att också förstå vilka det är som faktiskt, ja, sitter och drar i styrspakarna i det fördolda. Men för att kunna göra det så proffsigt som möjligt så krävs det ju faktiskt en del utrustning, och den har vi successivt nu börjat kunna köpa in helt och hållet tack vare våra Patreons. Alltså det är ni som står för, ja, egentligen allt det vi har framför oss och även bakom oss här. Och jag är ju en teknisk troglodyt, så jag tänkte överlämna till Andreas att förklara vad de här olika prylarna ska användas till. Ja, men tack så mycket, Marcus. Ja, vi har ju köpt in lite ljudutrustning här på slutet, så jag tänkte att vi ska väl börja med de här hörlurarna. Jättebra studiehörlurar. Det är bra för ljudproduktionen. Ljudet är otroligt viktigt. Och det är så skönt att kunna plugga in de här videokameror när man sitter vid datorn och har liksom väldigt bra. För det är svårt att vara i liksom en ren studiemiljö i den begränsade budget som vi har. Att man har liksom de här jättebra studiemonitorerna. Jag har inte alltid tillgång till dem. Ska jag sällan ska säga så. Bra hörlurar. Ja, vi har ju här bakom här, ska vi se. Vi har ju en mikrofon som vi köpte in begagnat. Vi fick jättebra pris för det här med stativet, det här själva ljuddämpningen runt om. Bra mikrofon och det här popskyddet. Och det vi köpte till då nu, det var ju så att man kan ställa den här micken separat, så att man, om man inte behöver hela när man spelar in poddar till exempel. Jag köpte även ett litet mikrofonstativ som vi har till själva pärlan i det här inköpet. H6a. Det handlar om här är att det här är en fantastiskt portabel inspelningsenhet. Den går att koppla in direkt i datorn, så har man ett jättebra ljudkort bara där. Sen är det 6 ingångar på den, 4 som är lättillgängliga. Så här kommer jag alltså använda till att spela in. Det kommer vara podcast om vi har myggor här som vi kan bara fästa, koppla rakt in här. Det blev vårt nästa inköp dessutom. Ja, ja, exakt. Mm. Om man vill ha den här ut på fältet går det jättebra också. Man kan ju bara ha en intervju så här, spela in lite snabbt. Om man vill göra en snabb voiceover så är de här mikrofonerna som följer med jättebra. Det här är liksom top of the line när det gäller liksom själva studieinspelning. Men om man ska göra en snabb, och det är det som jag hade tanken också med det här bordstativet, att behöver en snabb voiceover till en film så är det bara att ställa upp den och sen är det klart också. Och sen ett vindskydd till den också. Så att, ja, utomhus är det ju jätteviktigt. Så, ja, det var väl en liten genomgång. Tack så otroligt mycket alla patrons för det. Det skulle inte funka utan er. Vi börjar bli väldigt välutrustade, så du vet. Och det är ju som det är, det, det finns ju alltid grejer som är mycket dyrare också, det här som vi egentligen också skulle behöva. Och det är ju som det är, vi står ju alltid minus på budget varje månad så att säga. Så vi behöver fortfarande fler som kopplar upp sig på Patreon. Och vårt nästa inköp är ju förutom sådana här myggor. Vi var och tittade på ett par, det samma, de kostar alltså 3000 spänn styck om vi vill ha dem trådlösa. Så det övergav vi ganska omgående. Men med trådet så ligger de på en 1000 styck ungefär. Och vi har redan maxat budget för den här månaden, samtidigt som vi då alltså måste hålla igång det här. Alltså de här 30 000 flyers vi har skickat ut de senaste 3 veckorna, det har kostat oss lite drygt 10 000 i ur vår budget så att säga. Men det är skitsamma, det är kostnader som vi har räknat med, för det är det som behövs för att det här ska ta fart på riktigt nu på över hela landet så att säga. Men ja, det är fortfarande så, vi behöver fler Patreons, och annars kan ni alltid switcha på numret här ovanför. Tack så mycket allihopa!